kör vi spår här. Kan det vara 140 mindre steg, jag vet inte vad det blir i meter. I princip rakt spår, det varit en liten böj på den. Nu går den strax utanför, där är den tillbaks igen. Det är en liten svårighet framme med tanke på att en stig som korsar tänkte jag inte på när jag la spåret. Men vi får se om de klarar av det. Där hittar hon tillbaks igen. Var ute en liten snabbare. Så här kommer stigen. Aj. Ska vi se om hon hittar tillbaks. Ja, nu går hon stigen åt andra hållet. Där hittar hon tillbaks till spåret igen. Där, kolla vet du. Gick över, dock lite till vänster om spåret nu. Men nu blåser vänster. Så det är inga större problem. Det var riktigt roligt. Än en gång ut till vänster. Där hittar hon tillbaks igen. Fått upp lite fart. Men dock mycket nos ner i backen. Och vi måste börja närma oss slutet här skulle jag tro. Kommer fan inte ihåg hur långt det gick. Duktig tjej!